Riff, vad är det för någonting? Jo, det brukar vara ett kort, några takter, en kort liten snutt som man upprepar ganska många gånger. En hel låt kan faktiskt vara uppbyggd på ett riff som vi ska komma in på senare här. Och ett vanligt sätt att spela riff på, eller ett vanligt ackord, det är så kallade kvintackord. Och om jag visar ett vanligt kvintackord här då, så ser det ut så här. Nu tar jag ett G-kvintackord. Och då tar man pekfingret här på sjätte strängen, tredje bandet. Och ringfingret på femte strängen, femte bandet. Så det ska vara liksom två band emellan där, va? Så antingen tar man ringfingret där eller lillfingret. Det beror ju på vad man tycker känns behagligt att sträcka däremellan. Och då står det G5. Det här kallas också för power chords eller rockackord. Otroligt vanligt i all pop och rock och heavy metal och hårdrock och sådär. Och det här greppet då flyttar man ju runt till olika band. Det finns ju massa låtar som bygger på det här, bara som jag sa, till exempel det här är ett annat exempel. Ja, och så vidare. Det finns tusentals, för att inte säga miljoner låtar som bygger på det här kvintriffandet. Och nu kommer ett gäng sådana låtar. Så att nu är det bara att hänga med här, så sätter vi igång.